sin att sända något hajelval. Göta kanal, lummig och sval. Om vad jag längtar till mitt Göta kanal. Vad händer, ägget? Nu är vi på väg in i Sjötorp. Håkan är på toaletten. Vi snackar först att göra en raggatilläggning. Alltså bara snabbt in och hoppa i land. Han har löst det här nu så att det blir en förhoppningsvis lugn tilläggning. Ja. Hur kommer ni fira att ni har kommit till hamn? Det får väl fira lite... Jag ska tända en stor, fet kubansk cigarr. Har du tänkt mig? Jag ska blanda med en stor, fet, god Irish ska jag göra. Eller två. Jag ska fan fira att vi lever. Nu är det så här minimal styrförmåga på båten nu när vi kommer in här. Så man får liksom bara hålla tungan rätt i munnen och hoppas på att det går bra. Fan vad smalt det jämfört med vad vi har varit vana vid. Och drevet. Ja. Kan vi ligga där, tror du, eller? Ja, det tror jag. Det går ju bra ju. Här har ni det gött. Nu går det åt helvete. Jag får knyta till mig på er. Ja, vi måste ha dragga, ja. Oj då. Hallå, hallå. Och det kräver typ back. Tänkte man sitta på det. Det som gick snett var det att jag var så koncentrerad på att vi inte hade back på båten. Och då tänkte jag faktiskt inte på, vi har ju inte varit ute i år än. Jag glömde slänga i draggen. Reta mig på det med draggen nu. Det borde jag ju tänkt på. Vad händer nu? Vi tar en öl. Whisky med is in. Nej, jag kör en whisky med vanlig kaffe. För konsertarrangörerna Ägget och Håkan är det skönt att äntligen vara i hamn. Nu kan de koncentrera sig på att planera spelningen som de ska arrangera i Karlsborg om bara några dagar. Hallå? Hallå, tjena! Det var Gula Gubben här, vi är på ingång nu. Är Gula Gubben på väg? Vad skoj! Ja. Fan, Gula Gubben håller. Oj, en överraskning för Ägget. Gula Gubben, en av de artister som ska vara med på Äggets konsert i Karlsborg, befinner sig alldeles i närheten och har bestämt sig för att komma förbi för att kolla läget. Hallå, hallå. Det jävla kärran åker vi då. Har du någon gubbe där inne eller? Hallå, hitta! Tjena! Kul! Kul, kul att vi kunde vara här. Jag har inte gett att jag är Gula Gubben nu, va? Jävligt. Ska jag hjälpa dig med grejen, eller? Ja, det hjälper han med. Han är hans jobb ju. Ja, ja, just det. Ja. Finns det någon öl? Nej, öl. Jag ska fixa öl åt dig. Ja, det är det minsta jag ska ha, tycker jag. Ska vi sätta oss här som vi har bort? Ja, vi sätter oss en stund, eller? Ja, jag tror att vi får gå ut med mig idag. Jag har fart kring mycket. Har du gjort det? Jag har sålt 20 skivor. Åh, herrejävlar! Nej, men jag tänkte, i och med att det har gått åt helvete med tiden här på turnén. Allting har gått åt helvete. Ja, men det är bara en dag som är sen, liksom. Eller två. Ja, två då. Ja, skitsamma. Eller tre, eller något. Men jag har ju sagt Karlsborg på lördag. Var är din kollega då? Är du ensam? Nej, han är uppe och värmer på cigarrerna. Den grejen. Så. Jo, Karlsborg, så tänkte jag att vi skulle köra ett jättegig där. Så vi hör med campingen, vi kan få en scen där. Ja, om du, och så kommer ju John Myrhed från Sunne. Ja, och jobbar. Göta kanal. Mitt ideal. Där simmar sällan. Send it out.
det här det är festival. Välkom! Det här festen är, vet du. Jag har en veta. Aj, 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 aj. Så är man kan blocka upp tantan här så du inte lämnar in i båten.